här första riktiga videon. Jag sitter och planerar lite för odlingssäsongen 2026. Det är liksom dags att börja förså lite grejer. Så jag sitter och går igenom alla mina fröer. Det är ett gäng. Det är liksom fler här. Jag har suttit och kollat utgångsdatum och sådär. Och det är mycket som har gått ut så här, september 2023. Så jag är inte övertygad om att de fröna tar sig längre. Så jag kommer behöva beställa allt nytt. Det var någon som inte var dålig än, men majoriteten var det. Så i år är planen att använda förra årets potatisland som grönsaksland. För vi äter betydligt mycket mer grönsaker än vad vi äter potatis. Så jag vet inte varför jag envisas med att ha liksom ett jätteland med potatis. Det är helt onödigt. Så att nu blir potatislandet för grönsaker och tvärtom. Förra året fick jag inte så stor skörd på mina grönsaker heller, för att jag hade ett gäng höns som tyckte att det var jättenice att gå och sprätta i den där täckodlingen. Så jag tror att jag fick upp en rödbeta och 3 palsternackor. Typ. Det var liksom det. Så det jag har tänkt för i år, som jag har lärt mig nu förra gången, det var att sommarmorötterna är de absolut godaste. Förra året satte jag vanliga, alltså så här lagringsbara morötter. Och varje gång jag gjorde någonting med dem där så fick man lite känslan, men typ att man inte har fått bort diskmedlet ur pannan eller kastrullen. Så det var en så här bismak. Och det var ju liksom från dem där. Och det spelade ingen roll om jag plockade in dem färska eller de jag hade förvält och satt i frysen. Utan de hade den där parfymsmaken typ. Inte alls nice. Så i år kör jag på mitt safeguard med sommarmorötter. De går faktiskt att förvara i frysen, så att det spelar ingen roll. Det blir rödbetor, polkabetor, gula rödbetor. Det blir, tror jag, 2 olika sorters blomkål, broccoli, spetskål och liksom, ja, palsternacka och sådana saker. Typ det. Jag testade nu i höstas att sätta vitlök. Så vi får se här när det börjar smälta om de har överlevt eller inte. Vi har haft närmare minus 40 och jag har satt i pallkragar, så jag är lite sådär att de eventuellt ska ha sprängts för att det har blivit så kallt. Men det återstår att se. Det ska vara rödlök och gul lök. Jag får se om jag gör ett nytt försök med purjolöken. Men jag vet inte, för den hinner liksom alltid dö. Den kommer upp sådär och så vissnar den. Så att, ja. Sen har jag tagit upp min paprika från källaren förra veckan. Den ser fortfarande extremt död ut, så risken att den är det finns. Men man får prova sig fram lite grann. Jag håller fortfarande på att försöka lära mig vad jag vill ha och inte vill ha. Och vad som funkar när man inte har växthus. När man bor liksom på poolcirkeln. Så ja, jag tror att det blir mest så här safeguard i år. Men någon liten tomat borde man väl hitta som klarar av vädret. Jag ska sätta mig och beställa fröer helt enkelt. Jag har jobbat hemifrån idag, så jag har suttit i möten på förmiddagen i min pyjamasdress, eller vad man ska kalla den. Och så fick jag för mig att jag skulle städa lite grann nu, och då var jag tvungen att byta, för har jag på mig den så svettas jag ihjäl.
Igår beställde jag även avelsägg. Eller beställde. Jag bad en kvinna börja lägga undan så att vi kan komma och hämta till helgen. Så att i helgen sätter vi nya ägg i kläckaren. Och så, vad blir det då? På 28 dagar har vi kycklingar. Förhoppningsvis inte så mycket tuppar. Men det blir ju oftast det ändå. Så ja, det är mycket nu. Med planerande, allt som ska ut liksom när snön försvinner. Det känns jäkligt långt bort just nu, men det brukar gå fortare än vad jag har tänkt och så hinner jag bara hälften av det jag ska. Så, fröer och kycklingar är det som står nu på schemat närmsta tiden. Så det blir spännande. Så nästa video som hamnar här är lite oklart om det blir liksom uppföljning på det här eller om ni får följa med på salongen eller lite så. Alltså jag har sagt till mig själv att jag ska börja med YouTube i år. Det har jag sagt i 3 år tror jag, men i år är det liksom, nu kör jag. Jag har ingen sådär plan att jag ska lägga ut en video en gång i veckan liksom så, utan när jag får lite feeling och när jag ändå tänker att det kan vara något som är lite intressant att se. Så ni får följa med på mitt liv. Så intressant som det är. Men jag tänker att små kycklingar och liksom hundvalpar och kattungar, det brukar ändå locka folk. Så att vill ni se när vi hämtar de här små äggen och sätter dem i kläckaren och liksom när det börjar pipa lite grann och de kommer, så gör en tummen upp på den här videon. Och om ni vill får ni jättegärna följa. Det är inget krav, men det gör mig jätteglad när jag ser att det har kommit en till följare. Då känns det ändå lite värt att göra det här. Nu ska jag gå och sätta mig och beställa fröer innan det tar slut. Jag tänker att det är fler än jag som kommit på typ idag att helvete, det börjar dra ihop sig. Så ni får ha en jättefin måndag och så ses vi här framöver med någonting spännande.